Välkomna på gudstjänst i Ekumeniakyrkan Gunnarskog, Kristi himmelfärdsdag 2021. Jesus hade talat till dem, blev han upptagen till himmelen och satte sig på Guds högra sida. De gick ut och predikade ordet överallt, och Herren bistod dem och bekräftade ordet med det tecken som åtföljde det. Amen. Min Gud är nederstigen till dödsriket, så som vi säger i trosbekännelsen. Och jag tror att Jesus är nederstigen till dödsriket tillsammans med alla de som har tappat fotfästet, de som har fallit, de som har resignerat, gett upp, de som känner avgrunden är nära, de som har
smakat övergivenheten. Men de är tillsammans med Jesus. Nederstigen till dödsriket. Det kan låta mörkt och kallt. Men det är en central del av tro. Det är någonting som bär mig i detta. Att det finns ingen plats, ingenstans, där inte Herren Jesus har varit före mig. I Getsemane eller dödsriket. Överallt har han varit frid. Och när jag möter mörkret så ska jag veta att han finns där. Och han har varit där förut. Han känner till platsen. Och då får det, den tanken, liksom bära mig. Även om jag har fallit, även om allt känns mörker och elände, så får jag lita på att han är där. Och sen är det ju så att trosbekännelsen stannar ju inte där, utan den fortsätter om att han har uppstått och att han är uppstigen till himmelen, sittande på Gud Faders högra sida. Och de här orden, de läser vi ju tillsammans, och de talar om delaktighet. Delaktighet med varandra och med Gud. Och samtidigt, när vi kommer till orden om upptagen till himmelen, så står vi där, kvar på jorden. Därför att det är de mänskliga villkoren. Man kommer inte undan dem som människa. Och så länge vi är här på jorden så lever vi under de jordiska villkoren. Och då får man lov att se att där finns vår uppgift. Det känns lite som att man måste hålla andan en stund. Man måste vänta. Precis som lärjungarna gjorde de här dagarna som följer efter Kristi himmelsfärdsdag fram till pingsten. 10 dagar av väntan och bön. Väntan på att elden och glöden ska komma. Att uppståndelsen ska kunna liksom sjunka in i dem och bli ett med dem och bli en verklighet. Och det är det som visar på Guds rike. Och så är vi kvar på jorden. Med vår kallelse. När man ser tillbaka hur det var för de första lärjungarna, så kan man märka att centrum, det var ju Jerusalem. Men ganska snart så förflyttas det från det andliga centret Jerusalem till det världsliga centret Rom. Och det är nog rätt och riktigt. För det är i den här världen som vi är kallade, som vi är satta till att vara lärjungar, till att visa på evangeliet. Och det gör man genom ord och handling. Och vi gör det genom att dela bröd och vin. Och det är en måltid för alla. Det finns ingen som avviker så mycket så att den inte får plats vid Herrens bord. Om den själv vill. Och så som ängeln säger till dem.
Varför står ni här och ser mot himlen? Den är Jesus som har farit upp. Han ska komma tillbaka. Och det är det som är hoppet som bär oss. Vi vet inte när, vi vet inte hur. Men vi litar på att det finns ett löfte om att vi inte är övergivna. Vi är inte lämnade vind för våg. Utan att han håller det i sin hand. Och att han älskar oss hela tiden, oavsett allt. Och det får vi lita på. Och så får vi göra vårt bästa för att vara lärjungar, för att gå vidare. Och så får vi göra det i hans namn, för vi hör ihop. Vi är ett med Herren Jesus. Gud, så kommer vi inför dig. Du vet våra svagheter. Du känner oss utan och innan. Och ändå så kallar du oss att vara dina lärjungar. Att det är vi som ska föra budskapet vidare. Genom ord och handling. Genom vårt sätt att vara. Även om vi är misslyckade och inte klarar allt. Så får vi höra dig till. Så får vi förnyat förtroende gång på gång. Därför att du inte kallar supermänniskor utan vanliga, dödliga människor. Och nu lämnar vi allt i dina händer. Nu vakar vi och ber. Och ser med frimodighet fram. Och vi ber i ditt heliga namn. Vi ber i Jesu namn. Amen. Som nu öppnas
Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.